sig fast. Ja, vad hon slet, säger du. Först och främst stort grattis till det här silvret. Tack så mycket. Vill du börja den änden? Britta Johansson Norgren, vad hon slet, säger du. Vad upplevde du från sidan? Ja, jag följde med spänning rapporteringen ut efter banan. Och från att ha haft en rejäl lucka upp till Finland så tog hon verkligen och lyckades ta i kapp och igla sig fast i ryggen. Och det var väldigt inspirerande för mig att få gå ut tillsammans med Finland. Hon sa inför att hon var väldigt nervös inför det här läget. Vad betyder det att hon fixade det? Det betyder jättemycket för mig. Jag kunde få gå ut i ledning, och, eller före Finland i alla fall, och komma in i min egen åkning. Och det var viktigt. Ja, ut i ledning, du glömde nästan bort Norge där. Det fanns inget att göra åt Marit Björgen. Men vad säger du om eran stafett totalt då? Hur nöjd som helst. Det är imponerande sträcka av Ida att gå med Italien så bra. Och, prata på du, så kan de andra komma in från sidan här samtidigt. Det var så du menar. Ja, och sen Anna, hon är en riktig fighter och åker klassiskt otroligt fint. Och sen att Britta som får beskedet så pass sent att hoppa in som reserv fullfölja sin sträcka på det sättet hon gör det. Ja, vi har verkligen presterat på topp, alla tjejer. Charlotte står och hyllar det här. Medan Anna sa när hon stod här att där biter hon ifrån. Du såg att hon skulle komma tillbaka. Vad med lite distans här? Vad känner du nu, Britta? Ja, det är bara så otroligt skönt att veta att man har, som Charlotte på sista, att man behöver inte känna att man behöver ge lucka, utan det bara vara med så vet man att någon tar det. Så det är otroligt. Du aspirerar på expertjobbet här på SVT. Du såg att hon bet ifrån medan vi höll andan här. Ja, nej, men jag vet att Britta laddat hårt för henne. Hon väl fick reda på det och ville verkligen ge allt. Och jag tyckte när man såg dig i backen där att det fanns mycket jävla namma där. Och det var det verkligen. Mm. Det var tur det. Ja. Din första sträcka, Ida? Ja, du har pratat om den förut, men vill du säga något mer om den igen? Nej, jag tror att den gör ett självförtroende hos de andra brudarna och säger att jag hade riktigt bra skidor och var med i toppen. Och jag tror att de blev lite taggade och glöden kom fram med ögonen. Och det verkar som att det gav resultat. Ja, vad betyder det för ditt självförtroende? Vi såg ju att du hade ett grymt grid. Nej, men det blir som en trygghet. Jag hade grymt glid, grymt fäste. Och jag misstänkte att långa skulle gå hårt och jag försökte hänga med och kunna ligga bakom henne och nästan resa sig upp utför spackarna, det är ganska skönt. Ni sa igår när vi såg så att vändningen, Charlotte, den kom igår. Vad säger ni om dagen när solen börjar komma? Ja, idag kom solen också. Och det tycker jag man kan se i våra ögon. Det är verkligen glädje. Verkligen glädje. Ni två vet i alla fall vad som väntar ikväll på medaljplatsa. Vad vill ni säga till de här som ska få hänga med? Njut. Ja, verkligen. Och, även fast vi fick mycket jubel så är det ändå extra speciellt när den norska flaggan vajar överst. Det kommer nog vara några tusen till. Jag menar, om det var 50 där igår kanske det kommer vara 60-70 idag. Vem vet? Ni får njuta. Stort grattis. Tack så mycket. Tack.